att jag har haft en depressionsperiod. Inget självförtroende. Inget hopp om framtiden. Lätt jag också. Men jag ska ta igen det. Besvär jag ska ta igen det. Jag ska träna upp viljestyrkan. Forma om min karaktär. Skaffa mig vetande. Så att jag en dag kan nå allting som ännu väntar på mig. God dag. Har du mat med dig? Inte det minsta. Jag skulle gärna själv vilja ha en bit mat. Jag trillade i vattnet före frukosten. Men vi måste ha någonting att äta. Tycker jag också. Någonting. Var realister. Snälla. Jag skulle snarare vilja säga. Jag tar vad som helst. Men gör detsamma. Nu kan vi rösta.